Kissa. Kassen. Varsågod. Titta! Kolla vad fint! Titta! Fyra sådana. Oj. Du behöver inte hjälpa mig att ta hela lådan här, man. Och där, kolla. Stopp här, man. Där rasade alltihopa. Kolla. Fint. Här är den. Där har du en löp. Det kommer bli så fint. Det är 20% ull, 80% akryl. Ja, det ska bli så fint. Har du gått? Tack. Där har vi den andra. Ja, de är så fina. Superfint. Det ska bli så roligt. Oj, sitter du fast i lådan? Så, inte fast längre. Den trillar ner. Det här är helt galet. Wow. Titta här. Fick jag lite mönster till också. Jag har nu då fått ett till varje nystan. Så om någon vill ha så kan ni få. Jesus, det var tre stycken i den andra också. Jag köpte. Nej, det var fyra. Jag har ganska många. Faktiskt. Man får ett per nystan. Ja, det är bra. Vi kan kanske behöva. Det finns om det är någon som bor i närheten som vill ha.